ta oss då. Någon i min väg, ja då smäller det på. Ingenting är heligt och nu hoppar vi upp. Då kan man tjäna på ett tåg, ja då hoppar vi på. Jag menar varför kompromissa, varför vi kan tugg. För någon annan gjorde det, ska jag vara lika dum. Jag vill ha det bra som de rika har. Och de är hänsynslösa, jag lingar dem. Men vad de inte vet är att jag inte har något att förlora. Så betänkligheterna för mig kan aldrig vara stora. Alla vill till himmelen, men få vill ju dö. Sanningen är numera att min är blott. Varje sak vi lägger till så försvinner något. Och ja, detta mina damer och herrar är vad vi är. Men jag hör gubbarna på tv säga de vill ha fred. Alla vill till himmelen.